Hej Kamal Mustafa. Tjena, tjena. Läget idag inför matchen imorgon mot Utsikten? Det är bara bra, solen skiner så det är underbart. Rudalen, bekant miljö för dig. Precis. Känns lite, vi får lite besök här av våran lagkapten. Nej, men det ska bli kul att möta Utsikten, gamla lagkamrater. Inte sådär jättemånga som är kvar, men ja, det är alltid kul att möta sin gamla klubb. Ja. Hur är formen här då? Jag har sett att det har sett ganska pikt ut på träningen idag. Känns bra. Vi har spelat bra de senaste matcherna och vi hoppas kunna fortsätta spela lika bra. Det hoppas jag också, men jag ska vara riktigt ärlig. Jajamän. Släkten är värst. Kom ihåg den imorgon. Lycka till imorgon killar. Tack så mycket. Tack.